Hej! Den här genomgången ska handla om något vi kallar för proportionalitet. Direkt proportionalitet. Vi utgår från det här exemplet. Jag köper Dumlekola på kiosken. De kostar 3 kronor styck. Är priset proportionellt mot antalet kola? Ja, vad betyder det? Ja, vi tänker så här. Om vi tänker oss att vi köper 5 kola, då kostar ju de 5 gånger 3, det vill säga 15 kronor. Om jag istället köper 10 kola, då kostar de 30 kronor. Och här kan jag konstatera att när jag dubblar antalet kola så dubblas också priset. Vi kan uttrycka det som så att antalet och priset växer i takt med varandra och då har vi en proportionalitet. Då är priset proportionellt mot antalet. Antag att priset är y kronor, antalet kola är x. Skriv en formel för priset, det kan vi enkelt göra. För varje kola kostar 3 kronor och då måste ju priset bli 3 gånger antalet. Alltså är y lika med 3 gånger x. Vi ska nu också rita en graf över det där. Vi ska alltså pricka in några punkter i ett koordinatsystem och se hur det ser ut. Här har jag ritat upp ett enkelt koordinatsystem. Jag har tänkt så här att jag vill ha med de här värdena som jag räknar fram förut. Det var för 5 kola räknar jag fram att det skulle kosta 15 kronor och för 10 skulle det kosta 30 kronor. Så jag har markerat 5 och 10 där. På y-axeln vet jag att jag måste komma upp till 30 och då har jag tänkt att det är lagom att låta varje ruta motsvara 5 kronor. 5, 10, 15, 20, 25 och 30. Jag sätter in mina två tidigare beräknade värden. Alltså 5, 15 har vi där, 10, 30 har vi där uppe. Jag kan också sätta, jag hade ju naturligtvis kunnat räkna ut många fler värden och pricka in där. Men jag väljer att räkna ut ett tillräckligt enkelt värde, nämligen vad kostar 0 kola? Jo, 0 kola kostar förstås 0 kronor. Jag noterar att jag här har 3 punkter som faktiskt ser ut att ligga på en rät linje och jag drar den räta linjen. Så där ser det ut och jag har alltså nu gjort en graf som visar hur antalet kola och priset hör samman. Och här kunde jag gå in i den här grafen och kanske läsa av hur mycket betalar jag för 4 kola. Ja, där hamnar det ungefär. Jag vet ju att det ska vara 12 kronor för 4 kola och det verkar stämma. Jag noterar här slutligen att vi hade en proportionalitet. När jag ritar upp den i en graf så blir det en rät linje och den går genom Origo. Ta ett annat Dumlekola exempel. Här köper jag Dumlekola i påse. En stor påse kostar 39 kronor. En mindre påse kostar 28 kronor. Och så funderar jag, är priset proportionellt mot antalet kola? Ja, jag räknar de här kolorna. I den lilla fanns det 15 kola och i den andra finns det 26 stycken kola. Då måste jag göra en liten beräkning för att kunna slå fast ifall det är proportionalitet eller inte. Jag räknar helt enkelt ut styckepriset för kolan genom att ta 28 delat med 15. Det ger priset 1,90. Jag tar 39 delat med 26 och ger priset 1,50. Och jag inser att här har vi inte proportionalitet. Det tycks inte vara så att man har satt priset på påsen så att det ska vara proportionellt mot antalet. Priset i den stora påsen blev ju mindre per styck. Ett annat exempel. Jag köper ett träningskort på Knuttegymmet. Man måste vara medlem här, vilket kostar 450 kronor. Därefter köper man träningskort månadsvis och det kostar 260 kronor per månad. Och då är frågan, är priset för att träna på det här Knuttegymmet proportionellt mot antalet månader? Ja, jag börjar med att skriva en formel. Jag låter antal månader vara x och priset är y. Hur blir den formeln?
Jag tänker efter. Jag hade ju först en grundavgift eller en medlemsavgift på 450 kronor. Till det ska ju adderas månadspriset. Så jag inser därför att priset Y måste vara 450 plus 260 gånger X, antalet månader. För att sedan svara på frågan är priset proportionellt mot antalet månader så väljer jag att rita en graf. För att rita grafen behöver jag först beräkna några värden och jag väljer att ställa upp dem i tabell så här. Jag har x antal månader och jag har priset här. Och så räknar jag ut vad det blir. För 2 månader så blir priset 450 plus 260 gånger 2, vilket ger 970 kronor. För 5 månader blir priset 450 plus 260 gånger 5 och det ger 1750 kronor. Och 10 månader på samma sätt ger 3050 kronor. Nu har jag ett underlag för att rita en graf. Jag kan rita in de tre punkterna i ett koordinatsystem. Jag graderar mitt koordinatsystem så att jag ska få med de här värdena. Jag måste komma upp till 3000. Om jag sätter 1000, 2000, 3000 blir bra. På den andra axeln, x-axeln, så har vi antalet och där måste vi komma upp i 10 och då kan det vara lämpligt att säga 2, 4, 6, 8, 10. Så varje ruta är 2 månader. Nu sätter vi in de här tre punkterna. Någonting sånt här. För 2 månader 970, det är ju väldigt nära 1000. 5 månader som vi har här. Där ska vi ha 1750. 1500, 2000, 1750 mittemellan där. Den sista punkten 10 och 3050. Här ska vi då sammanbinda punkterna för att se hur vår graf ser ut. Jag såg ju här också att de ligger på en rät linje och jag kan dra den linjen. Det blir så där. Är det här en proportionalitet? Nej, vi har just konstaterat att för att det ska vara en proportionalitet så ska linjen gå genom origo. Och det gör den inte här. Vad är det där för värde? Det är alltså inte 0. Utan det måste naturligtvis vara det värde jag får när jag byter ut x-et mot en 0. Vid 0 månader så har jag ju ändå min medlemsavgift på 450 kronor. Så 450 är värdet där. Nu kan vi slå fast några slutsatser när det gäller proportionalitet, eller direkt proportionalitet som det kallas för i det här fallet. För det första, om vi skriver det som en formel så gäller det att y är lika med k gånger x, det där k kan ha vilket värde som helst. Vi kallar k för proportionalitetskonstanten. I exemplet med Dumlekolan så var ju det värdet 3. Och priset y blev lika med 3 gånger x antalet. Men allmänt kan det alltså skrivas y är lika med k gånger x. Vill jag sen, har jag ett samband, några värden som hör samman och jag vill räkna ut k, så kan jag ta vilket som helst av de y-värdena jag har och dela med motsvarande x-värde för att få fram det värdet. Och vi har också sett att grafen jag får när jag ritar upp den är en rät linje genom origo. Gäller alltså alltid vid den här typen av proportionalitet.